Nu ska vi till USA där protesterna fortsätter runt om i landet efter att polisen dödat den svarte obeväpnade George Floyd under ett ingripande. Och Thomas Kvarnkullen som ju finns med oss i Washington DC. Bara om du kan ge oss en liten bild av läget just nu i Washington, Thomas. De senaste dagarna vid den här tiden så har det varit polishelikoptrar i luften. Man har hört sirener över hela stan. Det har varit väldigt högljutt borta vid staketet här bakom mig vid Vita huset. Demonstranter som har försökt välta staketet och ropa sina budskap. Men nu så är det faktiskt, det påminner väldigt mycket om en vanlig natt i Washington DC. Det är ett lugn som har brett ut sig över staden. Och det är många som har talat om att det har den här hetska stämningen både här men också på andra ställen i landet, att det har lagt sig lite grann. Det har rått utegångsförbud och för första gången då på flera dagar så verkar det som att folksamlingen här borta vid Vita huset faktiskt har följt det här förbudet. Och före president Barack Obama uttalade sig också för första gången i angående protesterna och då befann han sig i sitt hem i Chicago. Now I want to speak directly to the young men and women of color in this country who, as Plan just so eloquently described, have witnessed too much violence and too much death. And too often some of that violence has come from folks who were supposed to be serving and protecting you. I want you to know that you matter. I want you to know that your lives matter, that your dreams matter. And Han uttrycker ju här ett stöd för demonstranterna på med sin skickliga retorik. Hur har hans utsaga tagits emot i USA? Barack Obama är ju en av flera före detta presidenter som har anlagt en lite annorlunda ton än vad president Trump har gjort. Barack Obama, han talar ju här om att han tackar demonstranterna för att de har gett sig ut på gatorna. Han säger att vi ska vara tacksamma för att det finns de som vill gå ut och göra skillnad. Men han har ju också sagt eller uppmanat att man inte ska ta till våldsamheter. Och han är en i raden av flera presidenter som då har uttalat sig. Både George Bush, Bill Clinton och Jimmy Carter har också uttryckt sin förtvivlan över det som har hänt i Minneapolis och sin oro över det som har hänt i landet. Och här i USA så är det många som menar att det är en stark kontrast till det sätt som president Trump har uttryckt sig på de senaste dagarna.